God morgon och välkomna till midsommar och denna video. Det är midsommarafton, jag är nyvaken och jag ska gå upp och göra min frukost. Problemet är att igår tappade jag kameran på det här stengolvet. Ser ni att den är helt sprucken? Jag vet inte om ni kan se det, men jag har tejpat så att jag ser typ inte mig själv. Men vi får testa att vlogga med den här. Ja, nu går vi upp och så startar vi denna magiska helg. Så hörni, jag har fått i mig lite frukost och jag kände att vi sticker ut på en kort, snabb, liten joggingtur innan jag ska duscha och göra mig i ordning för midsommarfirande. Du ska med och springa och vi båda behöver duscha sen för att bli fräscha. Så vi kör lite midsommarjogg. Så, nu är jag hemma från min lilla joggingtur och nu har jag duschat, tvättat håret och nu är det dags att make myself pretty for midsummer. Nu har tjejerna kommit och vi börjar med lite mimosa. What have you done to? Cuteness. På er, det är måndag, några dagar efter midsommar och jag sitter faktiskt just nu och redigerar och jag blir så galen på mig själv att jag inte filmade mer. Men det är svårt när man är i stunden och man är i nuet, så att att filma tappades bort. Men vi hade det så trevligt. Vi hängde ju hemma med familjen, eller jag, Maja och Anna joinade hemma hos mig, mina föräldrar och deras vänner. Och det var så trevligt. Det var liksom, man fick kvalitet.
på liksom god mat, gött häng. Det blev inte så hetsigt. Vi sprang ner och dansade kring stången. Det var så nice. Sen avslutade vi med en grillmiddag. Och sen drog jag och Kina iväg på en liten fest. Vi var där väldigt kort för att det hade varit en lång dag. Så att det blev inte så sent. Så att på midsommardagen vaknade jag upp och mådde bra. Inte alls bakis. Absolut trött, men fine. Så det var superskönt. Vi gick ett gäng bort till varenda golfklubb. Vi käkade lunch. Jag tog en cheddarpizza, vi tog en öl och vi bara satt där och njöt. Sen slutade det med att vi hade tänkt vara kvar på Värmdö, men alla planer blev oklara. Så det blev ändå att vi åkte in till stan på eftermiddagen. Och sen gick vi och satte oss på Bläck och kollade EM-match. Vilket var supermysigt. Det var typ skärmigt för att hela staden var död. Alltså det var så tomt. Det var såklart en del folk på Bläck, men det var ganska så här tomt in i stan och det blev typ mysigt. Så det var, ja, det var väldigt mysigt. Och sen avslutade vi med en sen middag på Ölstugan och käkade lite gott, lite toskagen och lite schnitzel och bla bla bla. Sen hem och totaldäcka. Och igår, vad var det för dag igår? Ja, igår söndag gick vi ut ett gäng igen. Och vi satt oss på Kvarnen. Vi tog en öl. Jag käkade en cesarsallad som svingod. Vi bara glädde och gick till Volmarsen. Och sen blev det hem och jag lagade en god carbonara faktiskt. Så det har varit en mysig och rätt lugn helg faktiskt. Alltså midsommar, det blev ju mycket alkohol för att man drack liksom under lång hela dagen. Men jag känner inte att jag var liksom full i helgen. Så jag mår superbra. Nu är det måndag i alla fall. Lite back to routines. Jag sitter nu och jobbar. Jag har haft morgonmöte. Sitter och redigerar. Fixar lite med fakturor och så vidare. Men jag tänkte väl mer eller mindre bara komma in här och säga hoppas att ni fick en fantastisk midsommar. Fantastisk midsommarhelg. Och att oavsett vad ni nu gjorde, om det var att vara med familj, vara med vänner, vara själv, I don't know. Att ändå vara mysigt. Ja. Ni kanske kan få följa med lite under dagen. Jag kommer nog bara pissa lite, kanske gå iväg och ta en lunch. Ja, ni kan få följa med lite på dagen. Ja, men nu fortsätter jag jobba. Hörrni, jag stack faktiskt ut och tog en liten joggingtur. Den var inte jättelång, men det var skönt. Jag startade dagen, sen gick jag in och tog en dusch. Mitt hår är liksom fortfarande blött, men jag känner att det ska få självtorka. Jag ska inte hålla på och fana, utan låta det få vara lite... Jag får lite lockigt hår så här på sommaren. Ja, jag har på mig det här. Och jag tänkte faktiskt nu gå bort till bröd och salt, käka lunch... och fortsätta jobba därifrån. Och sen just nu håller jag på och smider planer för ikväll. För jag känner, det är juni, det är sommar, det är fint väder den här veckan. Vi ska leva varje dag. Så jag håller på att tvinga mina kompisar nu på att no. Just because it's Monday doesn't mean that we're gonna have a boring life. Vi får se om det blir något. Jag är taggad. Gud. Men då får vi. Behöver jag en tröja för dem? Nej, jag skiter i det. Det är fan sommar. Nu går vi. Red eye strobe lights moving across the walls. You're looking like a movie star, but I don't know just what you are. Seems like your type to be on the floor. You're looking for a kind of queen. Så hörni, gud, jag försöker få in lite härligt med sol för att när den är framme så är den magisk, vad skönt. Jag har i alla fall varit på bröd och salt, fått i mig lunch, fått jobbat lite. Jag tänkte strosa hemåt nu. Sen tänkte jag kanske att det är dags bara att sätta ner och redigera och få ut den här vloggen. Och jag har fått planer ikväll för Jossan, min kompis, hon är hemma nu. Hon kom hem på midsommar.
För hon är annars ute och jatar och bor aldrig här. Och hon drar redan imorgon. Så hon har lite, eller hon har sagt att så här, vi ska sätta oss på strandbryggan. De som vill joina, joinar. Så att jag ska dit och käka lite, ta någon glas vin och bara mysa med Jossan innan hon åker tillbaka imorgon. Så det är mina planer. Men innan det så ska jag få upp den här vloggen. Så vi ses i nästa video. Glöm inte att prenumerera, gilla och kommentera. Ciao!